det var det dyra, det tyngre. En kilo. Det var det tyngsta de hade. Om du hittar tyngre. Tyngre. Om du hittar tyngre. Tyngre. Vad heter det då? Tungare. Tyngre. Ja, tyngre. Okej, ett. Två. Tre. Nej! Oh, oh, dwarf! Du luktar på mitt bajs, kan jag? Nej, jag kommer inte sniffa. Anta kommer. Jag kommer vinna och du kommer sniffa mitt bajs. Hur känns det? Du sa, vadå sniffa? Vad snackar du om? Du sa att man var tvungen att ha sniff på röven. Vad snackar jag? Alltså smisk! Ja, smisk! Du var... Jag trodde det var sniff. Du var... Vadå sniff? Jag trodde det var sniff. Drop it. What's going on, guys? It's your boy Apple back at it again with another video. And today, we're gonna play a cool game. Don't forget to... Dr. Banner. Now might be a really good time for you. Smash that like button. Really, nigga? Hit the little bell for new videos. And don't forget to subscribe. Alright, guys. Listen up. Today, we are going to play trash. Why? I'm gold one. We are going for the platinum. No, I'm just kidding. Diamond, of course. I'm too good for that low rank, you know. Dilemma Squeezy, we banned this guy because he's always so annoying. He did get nerfed, but it doesn't matter because I did match up against him after the nerf and he did a crazy amount of damage. So it's like Twitch in the jungle. You know. At least it's not hopeless. You can't play a team game without a team. Don't be a leaver. Also, guys, if you are the type that says you can't 1v1, don't gank me. Don't play this game. I hate you. Some people, you gank them, you know. You're a jungler, you go and you gank. You babysit a lane, right? A lane that needs help. And then they start typing. Fucking noob. He needs babysitting to win. Come 1v1 Baron Pit or something like that. It's a team game, man. Don't say that. What do you expect? Do you expect the jungler to farm the whole game? It's his job. It's so annoying, guys. As a trash player, at least in my experience, you should try to harass as much as you can, because your flail is so strong for a ability with 7 seconds cooldown. You have the E passive and the E, just, okay, that's why mobility boost is so good. Okay, now they're just we're zoning them so hard. But if you don't, just go in front, flay backwards. They get pulled back, but also slowed, and that gives you the ADC the time to poke them a little more. And then if you keep doing that, it adds up. Trust me, it'll be 1 HP before you know it. If you're a support, make sure to roam. I haven't done it. I should have roamed more, but it feels like there's really could use my help. Remember my name. Yeah, I bought the figures in them. Upon touch. These
Hallo? Remember. The Isles remember. Parla con me. Allt måste vem är jag? Och så existentiell fucking meltdown. Och vem är jag? Hur kan en annan vara mig? Det går inte. Vet du varför? First time joy. Oj vad folk. Du är med Bonne en daga lida gana kona el Gucci frena. Inte rotera för jag är jättelåg. Som i Lowy Main. Först när man istället Som i Lowy Main. Har de tre drake eller? Nej. Backar man inte. Har du flashar nu? Eller? De har ju flash. Ja. Sådär. Men kolla på timingen. Kolla på tajmen. Ah, okej. Clapped. Yeah, clapped, kid. Warded all times. Ja, skit. Kale top. Hampus, jag kommer här. Och jag kommer här. Holy shit! Hon gjorde det där bra! Jag tror inte ens det var meningen, men... Nej, det tror jag inte heller, men det var fan med bra. Jag har inte fått en enda ult, liksom. Jag bara, nu får jag i alla fall 2 sekunder. Jag känner stundad ett tag, så han... Nej, men då skjuter hon mig till Oblivion. Okej, då vet visst det. Okej. Chilla. 900 kvar. Nej. Jag dör varje gång. Nej, vi fick... Oh. My brain. Ey, på riktigt. Vet du vad som hände? Vänta. Hennes ult plockade mig. Istället för Baron. Triple penta med den. Ärligt? Ja, Evelyn. Du vet, last curse. Den plockade mig. Fan vad bra. För jag hann inte ens smita. Jag offrar mig för Baron. För att jag har hela ulten, Vad hände så? Jag ställde mig. Jag tänkte ulta när hon spanade. Så Evelyn gick in och ultade. Så hennes ult landade på mig istället för Bär. För hon hade gjort det här. You should run. Scarl lacks his food lively. Du vet min passiv. Jag förstörde min kill. Hjälp! Okej. Okay. Easy for me. Men vad? Baron! Eller Garen, vad fan heter han? Baron? Blet. Tänk om du hjälpte mig vid blå, då hade du varit och dödat han. Det var ju inte vid blå, din jävla fucking... Gjorde du inte alls det? Vad snackar du? Kevin, jag var vid blå. Du hoppar ju in igen som en jävla karusell. Du bara... Man igniter mig, jag vill skada lite. Ska inte bli träffad så många gånger. Ska jag flasha till vänster? Jag flasha till vänster. You do come up with the best idea. Yeah, vi kan döda dem. Yeah. Jag kommer tillbaka. Nu har på riktigt flashat nu. Tänk mig alla. Vart, har ni sett djungeln någonstans? Riven. Oh, Bates. Alltså vi skulle ju alla brott om vi leker med. Oh my god. Vad gör de? Nu drar du tillbaka dem. Kan vi komma hit och ulta? Har du ulta? Nej, jag inte. Kolla hennes HP. Oh my god, jag kan döda. Han slår mig, han har 0 HP kvar. Ja, vad fan, nu dör du, han har ju sin... Va? Ja, du vet sin dubbel. Ah, okej. Jag tyckte du sa...
Vad fan kommer han ifrån? But I still hear him. Shut up, Lizard. Shut up! Det är en djungel. What? Han gick fram och gick. Oh jävlar, vänta, vad fan är så stark för? What? Vad menar du? Vad är det för dumhet? Oj, kom på, kom på. Don't interrupt me! Du är med, Hampus. Du kan inte, bara fighta, det är ingenting. Noxus ends where I say it ends. Jag kan lägga den på turret också. Okej. 2 1 turret. Ja. Oh, yes. Vad sa du? Jag är så låga. Jag kommer inte hem. Oh fuck. Det var det. Men är jag gud? Lucius. Lucius. Han lät dig inte skina. Nej. Nice. Den här gubben var en kul. Niko, vilken du blev. Blev du jagad runt? Ja. Jag frågade Sten, men jag fick ingen svar. Sälj. Vad ska han? Nej. Åh! Dö! Det där var ditt fel. Du stod ju snett på det. Jag blev bara på väg runt där det är stått där en stor rörelse. Vi make tell us where they came from. Oh, man would run. Alltså, hålla, Sivira 0-12. Oh, vad är det? Nej, det är som där. Fanny bra. Oh, jävlar, han skadade ju också. Finisha. Nej, finisha inte.